välkomna tillbaka till kanalen. Jag hoppas allt är sjukt bra med er. Ni lämnade så otroligt mycket kärlek på kanalen när jag gjorde min dollarstore-haul. Så jag tänker att vi kör en till sån. Jag behöver lite mer grejer till lägenheten, lite saker till balkongen och lite allmänt till hemmet. Så vi ska se vad vi kan hitta på Rusta idag. Så att jag tänker att vi skyndar oss iväg på en gång. Dra till Rusta kanske i Nacka eller om vi tar någon annan. Så shoppar vi loss lite där och så kör vi en stor öppningshaul här hemma i lägenheten. Så att vi ses om en liten stund. Oj, och är du ny på kanalen, slå på prenumerationsknappen, tryck i notisklockan så du inte missar när jag lägger upp nästa video. Kanske lämna en liten tumme upp på den här videon. Okej, jag befinner mig utanför Rusta här i Nacka vid stora ICA Maxi. Så där har vi Rusta. Så jag tänkte att vi ska gå in här och shoppa loss lite till, ja men typ balkongen, hemmet och grejer, lite annat smått och gott. Och sen så drar vi hemåt och så kör vi en big öppningshaul bara sådär, rätt upp och ner. Så ser ni den här perfekt roskrans till balkongen, en sån här ska vi ha. Alltså jag måste bara ge ett snabbt tips, de har sjukt mycket bra så här träningsgrejer på Rusta här. Så att det finns yogamattor, det finns hantlar, det finns allt möjligt, det finns yogahanddukar, vattenflaskor och allting. Och sen hittar jag de här triggerpointsbollarna, de här är super bra, man får ont, om man ont någonstans så bara, ja ni visar mer sen, vis. Längre ner den i korgen. Så jag hittade det perfekta till min balkong. Jag har haft sådana här innan men de har blivit helt trasiga och gått sönder. Så jag tänker att vi tar med oss 2-3 stycken sådana här hem så att jag kan ha på balkongen. Så ska jag göra ordning i balkongen så får ni se. Men de här spaljerna här, de är grymma. Det kommer bli så snyggt. Nej men alltså kolla på de här söta. Det är så här som små. Det här är liksom ett bil, en humla, här vid en nyckelpiga. De här drivs på solceller så att när solen ryter på de här så lyser de liksom. Alltså jag måste nog ha 2 sådana här. De är så sjukt söta. Eller så tar vi några till. Men ja, de här ska vi ha. Jag tänker att vi gör så här. Jag hoppar vidare här och fyller upp min korg. Och sen så åker jag hem, så ses vi hemma igen. Så ska jag visa er allt jag har köpt. Och även fixa på balkongen så kommer ni få se resultatet. Det finns så mycket fint här att göra. Eller att handla med, det är fint att göra. Ja, det finns massa saker att titta på också. Men vi tar och shoppar vidare och sen så ses vi hemma så ska ni få se allting jag har köpt. Hemma igen efter shoppingrundan och jag passade även på att hämta ut mitt paket från Chiquelle som jag har beställt. Så jag har alltså beställt 2 kits, det är alltså 4 plagg. Och som alltid så har jag tänkt att tävla ut de här till er. Det enda du behöver göra för att med och tävla är att tumma upp den här videon, droppa en härlig kommentar i kommentarsfältet varför just du skulle vilja vinna. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Så jag tänker att vi hoppar i de här 2 kitten så visar jag dem lite snabbt. Och sen fortsätter vi med Rusta haulen och sen har jag även hunnit fixa lite grann på, eller nästan, jag har typ nästan gjort klart allting, fixat på balkongen med lite av det jag köpte. Jag har precis fått på mig det första kittet från Chiquelle och eftersom att ni är så himla fantastiska så jag har löst en rabattkod till er som jag lägger här. Så ni kan bara gå in på Chiquelles hemsida och shoppa loss. Och sen lägger jag även länkarna till de kläderna som jag har köpt i beskrivningen om ni skulle vilja beställa hem något av det. Så här är alltså dagens första kit. Det är den här ribbstickade V-ringade toppen. Alltså ser ni färgen? Den är helt fantastisk. Alltså så fin, kliar inte, sitter som en smäck. Och sen valde jag att testa Chiquelles jeans för första gången. Så här är en slimfit variant, så här ganska så här denimblå med lite så här slitningar på knä. Det är en liten slitning här, fickor fram och bak. Men alltså woohoo! De sitter så bra, de är så sköna. Och jag vet sedan tidigare att Chiquelle brukar ha lite mindre storlekar upplever jag, så jag tog faktiskt 38 i de här jeansen. Men alltså, wow. Så jag kan verkligen rekommendera att testa köpa jeans från Chiquelle. Och de här är också lite stretchy, vilket jag älskar. Så här är alltså första kittet som ni har chansen att tävla om. Så droppa en kommentar nu varför just du skulle vilja vinna. Så tar vi och slänger på oss nästa kit. Här är alltså kit nummer 2 och det är en enkel vit t-shirt med ett härligt så här vårigt tryck. Lite mer så här loose fit i modellen. Och till den har jag den här svarta långa tajta kjolen med en så här lite längre slits här på sidan. Högre midjan, sitter som en smäck. Och kjolen är i storlek 36 och t-shirten är i storlek small. Så det var alltså från Chiquelle. Glöm inte att använda den här rabattkoden som jag lägger här. Så kan ni bara gå loss på sidan och klicka hem det som du vill ha. Och glöm inte bort att ni kan tävla om de här 2 kitten. Så kommer jag dra 2 stycken lyckliga vinnare en vecka efter att jag har laddat upp den här videon. Men nu går vi tillbaka till Rusta-haulen så ska jag visa er vad jag har köpt och hur fint det blev på balkongen. Ja, det blev en hel del shopping på Rusta. Så jag tänkte att jag skulle visa er vad jag köpte. Och så tänkte jag att jag skulle tävla ut lite av grejerna också när jag har testat dem.
Så det första som jag hittade är en liten så här slimmad så här powerbank, och den är rosa. Den är jättetunn och det är så här perfekt. Då kan man bara typ ha den i fickan utan att den tar någon plats. Så att den här hittade jag och den fanns i olika färger, så det kan vara jättebra. Men jag tänker att jag gör så här, att jag ska testa den här, men sen så har jag också köpt en till. Så att jag tävlar ut en sån här powerbank till er. Så behöver du en extra powerbank, droppa en kommentar i kommentarsfältet så har du chansen att vinna den här. Jag hittade även det här anteckningsblocket som är alldeles så här luddigt och mysigt, också i rosa. Den kostade så här 19 kronor, så här perfekt att göra anteckningar och grejer. Så att, men jag har ju så himla många, så att varför inte? Ni får tävla om den här med, jag tävlar ut den här med. Så behöver du ett extra anteckningsblock till skolan eller kanske hemma eller använda som dagbok, jag vet inte tusan. Så droppa en kommentar så tävlar vi ut den här också. Alltså de här fanns också jättefina färger och jag älskar att ha så här anteckningsblock för att skriva. Jag är lite så här old school. Så den här hittade jag också. Lite handtvål med doft av kokosnöt. Min var typ precis slut. Det sista typ tämde jag över idag. Så jag tänkte att en ny tvål kan alltid vara bra. De här finns ju i massa olika färger, så den här fick jag med mig hem. Rustas engångsrakhyvlar, eller man kan nog använda dem lite fler, från Bic. Jag har testat någon sån här innan, men jag tänkte att det kan vara kul att ha, man, det är alltid bra att ha någon extra i väskan, så de fick det bli. Alltså det här är jättekonstigt, det är kanske bara jag som använder det här, eller jag vet inte om ni gör det, får ni jättegärna droppa en kommentar om det. Det är så här dammsugarkulor, så man häller ut några på golvet och så dammsuger man upp dem, så luktar det så här gott ifrån dammsugaren och när man har så här dammsugit. Och jag tror att det här är så här lite så här blåbärsdoft från de här pärlorna. Det här finns också i olika färger. Det finns så här rosa som är typ rosor, och så finns det lavendel. Ja, det finns massa olika dofter. Men lite dammsugarkulor, det är någonting som måste testas. Jag hittade även den här glittriga ansiktsmasken. Det är typ som en detoxmask. Jag tänker det är alltid lite roligt att testa så ansiktsmasker, så jag har så samlat på mig jättemånga ansiktsmasker. Jag har typ så här över 10 stycken, så jag tänkte att det kommer en separat video där jag testar alla de här olika ansiktsmaskerna och vad jag tycker och tänker om dem. Jag tycker att det är så roligt, och vem vill inte ha lite så här härligt glitter i ansiktet. Plasthandskar, doftfria, som man kan ha när man städar eller tvättar eller vad man nu än vill ha. Det är alltid bra med påfyllning. Jag brukar ha såna här när man lagar mat, så man inte får massa mat under naglarna och sådär. Det är lite mer så här renlighet, så att de här är ju perfekta. Vi går direkt vidare in på nästa påse, och här hittar vi då sån här, så här rosengrid till balkongen. Jag har köpt fler såna här, men jag tänkte att jag skulle visa en av de här och sen så ska ni få se hur det blir på balkongen. Men de här kan man även ha inomhus, det är ju såhär plastblommor, eller så kan man fixa jättefint på balkongen med de här. Jag gillar de här jättemycket, så att det blir några såna här. Hittade även såna här sminkborttagningsservetter från Nivea för lite så här känslig hy. Jag har aldrig testat de här, så jag tänkte de här måste jag testa. Det kommer även komma lite mer sminkvideos framöver på kanalen, så då är det perfekt att testa dem här och se vad de går för. Alltså den här, jag visade er lite tidigare, men alltså glitterig sån här lägga på mask, ansiktsmask. Den här fanns i lite olika färger. Jag tycker att det är så kul att testa de här. Den här kostade typ så här, för den kostade så här 20 kronor. Perfekt att bara få lite så här extra fin vård till ansiktet. Och den är ju rosa, så ni ser, jag älskar rosa, jag är typ tokig i rosa. Så att den här ska vi testa, men det kommer i den andra videon. Alltså hur söta är inte de här? Jag köpte flera stycken, två är redan satt upp på balkongen, så vi ska sätta upp de här också. Det är såna här solcellsskalbaggar. Här är vi alltså en nyckelpiga, och det här är ett litet bi eller en humla. Och då lyser solen på de här, då laddas de upp, och sen så lyser de på kvällen. Alltså jag kunde bara inte låta bli pimpa lite på balkongen och se hur fint det kan bli att lysa på kvällen, för nu är det ändå sol ute, så jag hoppas att de här funkar. Ny laddningssladd till telefonen. De här är ju lite så här förbrukningsvara. Jag har aldrig testat rusta sån här, så jag tänkte att jag ska, ja, men få se om den funkar till min telefon, om den är något bättre. Den är ju så här att den är liksom tvinnad, eller ja, vad ska man säga, virkad eller vad man säger, jag vet inte. Men den är också rosa, så att jag ska testa den och se om den funkar. Alltså jag som gillar att träna så himla mycket, de har ju massa så här enkla så här träningsgrejer på rusta. Det finns kettlebells och yogamattor, och det finns handdukar och vattenflaskor och vikter. Ja, det finns så himla mycket saker. Men jag hittade de här yoga wellness så här massagebollar, och jag tänkte testa de här och se om de är något att ha. Och
För att om man har liksom muskelknutar eller ont någonstans så kan man liksom ligga och rulla på de här. Jag har hört att de här ska vara jättebra. Jag har en sån här sen tidigare, men jag tänkte att jag skulle testa de här. Jag tror att de här är så här gjorda av kork, alltså de är jättehårda. Så att vill ni ha bra så här träningsredskap, så här gummiband och grejer, så åk till Rusta. Det är prisvärt, det kostar inte så himla mycket och det finns massa saker att välja på. Dagens sista då från påsen från Rusta är en så här bluetooth-högtalare. Den kostade 49 kronor. Alltså jag vet inte ens om den funkar. Men vi ska ta öppna upp den här och testa och se om det ens är något ljud. Det är så här 49 kronor för en högtalare. Det känns så här orimligt att den ens ska ha något bra ljud. Och den fanns i lite olika färger. Men jag tänker så här, vi testar den här. Och sen tar vi och tävlar ut den till er. Så är ni sugna på en Bluetooth-högtalare så är det bara tumma upp den här videon, droppa en kommentar i kommentarsfältet varför just du skulle vilja vinna, så skickar jag hem den här till en utav er. Som jag sa tidigare har jag hållit på och fixat på balkongen, men jag har inte satt upp alla de här rosenbanden. Men jag har fått upp de här spaljerna som jag köpte, som jag visade i butiken. Jag har satt upp lite så här grönska och blommor som jag köpte. Så att ni får helt enkelt följa med ut på balkongen, så ska jag visa hur fint det blev. Och ni får jättegärna lämna lite kärlek om ni tyckte att det blev bu eller bä på balkongen. Här har vi alltså resultatet. Så här är den ena spaljén som jag fick med mig hem. Och den är alltså klätt med så här, ja, det är ju plastblommor med så här murgröna och grejer. Ställt upp lite så här plastväxter här. Blomkrukan, lite fina glasgrejer där. Och sen har vi två spaljer här. Och det ser här har jag liksom klätt med de här rosorna. Det blev verkligen jättefint. Köpte ännu en sån här plastblomma där. Och sen har ni de här små, här den här nyckelpigan. Och här bakom gömmer sig den här humlan. Så att jag tycker faktiskt att det blev riktigt, riktigt fint här på balkongen. Och sen har jag lagt sån här ny trall här sen tidigare som jag har oljat in. Det ska bara till någon liten skön sack och säck och stol här. Så ser det alltså ut på balkonger efter en Rusta-haul. Och glöm inte bort att ni kan tävla om både Chiquella-outfitsen och lite saker från Rusta. Det är powerbanken, det är anteckningsblocket, det är bluetooth-högtalaren. Så det är bara bomba med kommentarer, så ska jag dra några lyckliga vinnare en vecka efter att jag har laddat upp den här videon. Och skulle ni vilja se mer hauls från butiker, droppa kommentarer. Vilka butiker tycker ni att jag ska gå och handla på, så ska jag se till att lösa det åt er. Hoppas att ni gillade den här videon. Tusen tack för all kärlek på kanalen. Jag älskar er sjukt mycket. Ha det så bra, så ses vi snart igen. Puss och kram, hejdå!